Att snacka, det är ju en konst, kan man säga. Det kan faktiskt vara svårt både att prata med de som pratar väldigt mycket, men också de som står där bara tiger och inte säger något. Om man ska försöka hålla igång den här konversationen. Får du en syl i vädret nu, eller pratar jag för mycket? Ja, nu pratar du lite för mycket, känner jag. Men vi har ju en så bra relation, så jag kan ju säga så här, men nu kanske du ska vara tyst ändå. Ja, eller också men... så sparkar du till mig lite snyggt. Ja, det skulle jag kunna göra, men det är lättare att säga till. Men det är inte alltid så himla lätt. Nej. För man står ju inte alltid med någon man känner och känner sig trygg med. Nej. Elaine, det är detta det ska handla om. Ja, var vill du börja någonstans? Jag vill börja med det jag kallar för monologmonster. Och det är väldigt... det där? Ja, men det är de som bara pratar. Så här ser det ut. De, monologmonster, de pratar för pratets skull. De tycker liksom det är kul med det här ordflödet. Bara ljudet av ord. De uppfattar inte så många andra ord, utan de tycker att när det är tyst, då gör det liksom ont. De pratar för att tänka, och då kanske ni där hemma känner igen er. För att det, om till exempel fjärrkontrollen går sönder, då kan man ju vara så, här så att man börjar... Vilken knapp är det? Då vet ni att det är ett monologmonster. De är rädda för tystnad och tar ansvar för snacket när det kanske inte behövs ta ett ansvar. Mm. Att de känner, kommer in i ett rum och så känner man sig, men gud vad tyst jag är inne. Det är nog bäst att jag pratar. Eller kommer in i hissen. Ja, men i hissen tycker jag man ska prata. Tycker du det? Tycker du? Jag tycker att det är så konstigt när folk går in i hissen och så står man så här nära en människa. Och så pratar man inte med varandra. Alltså, men vi bor i samma trapp. Kan vi säga, ha, annars då? Jo, tack, det är bra. Ha, det är fint väder. Sen är man ju framme. Men så måste man ju avsluta jättesnabbt och det blir också konstigt. Det var kul att prata. Alltså, nej, men man kan väl säga, ha en fin dag. Ja. Nej, men gud, menar ni på fulla allvar att man ska stå så här i en hiss och inte ens prata med varandra? Men man kan väl bara nicka lite till varandra, hej, hej, sådär. Jag tror att ni är omedvetna monologmonster när det kommer tystnadsterrorister i hissen. Ja, men när vi åker hiss, då snackas det. Då snackar vi, men ni känner varandra. De väntar inte in andra, utan liksom ordflöde hela tiden. Mm. Och sen ser det ju sådana som mansplaining har vi hört talas om, men det finns ju också splaining. Berättar saker som folk kanske redan vet, att jag säger att... Nu vet ni, ni jobbar inom tv, eller hur? Då ska jag berätta för er om tv. Det är så här, va? Att kameran... Besservissrar! Ja, nej, men de berättar saker som folk redan vet om. Men det fina är, det är att det finns sätt att hantera dem. Så nu ska ni kolla här hemma. Det är att man, du kan styra samtalet genom att fråga, berätta mer om. När monologmonstret ändå är igång, då är det lika bra att du tar dem dit du vill. För de kommer haka på varje krok de får. Ja, just det. Så att om man är lite intresserad av att diskutera amerikansk politik, så här, kan inte du berätta lite mer om hur du tänker kring presidentvalet? Men om du kan vara monologmonstret, jag vet inte vad du kommer prata om, men nu ska jag försöka styra dig genom att köra berätta mer om metoden. Ja. Alltså, när jag vaknade i morse, det första jag tänkte på, vad jag skulle ha för skor när jag skulle hit sen i programmet. Jag har massor av skor att välja mellan, och så valde jag inte de här. I morse? Men då valde jag ändå. Ja. Ja. I morse. Titta, precis. Jag fick tyst på det. Det, är liksom, det man ska göra är att man hakar på i ett ord som monologmonstret säger. Ja. För då fastnar de där och tappar tråden lite grann. Eller så kan de gå vidare. Hade jag istället sagt skor, då hade du förmodligen bränt vidare och sagt ja, och jag valde de här skorna. Ja, så att man kan antingen välja ett som hugger av eller någonting som bränner vidare. Ja. Och sen som du berättar någonting som jag redan vet... Var modig och säg, det där känner jag redan till. Men intressant att du också känner till det. Då har vi en gemensam kunskap. Ja. Det är ett sätt att få tyst på splainarna. Lite drygt kan jag känna, men Ja, men jag låter så dryg för att jag är stockholmare. Men jag tycker bara att man ska styra på ett trevligt sätt. Sen... Inte för att vara dryg, men det känner jag redan till. Sen så, kan inte du berätta lite om vad du gjorde i helgen? För man kan styra också mot andra personer. Så att det blir demokratiskt ofördelning. Vad gjorde du i helgen? Jag gjorde ju massor av saker. Jag åt brunch både lördag och söndag till exempel. Tilde, var inte vi där någon gång? Och jag är helt tyst. Så man styr till en tredje person. Ja, till en tredje person. Ja. Det känner jag mig hemma i. Mer än det där känner jag redan till. Ja, men precis. Men det är väl om någon börjar undervisa om hur man intervjuar folk. Ja. Då kan inte du vara lite artigt tyst kanske för länge? Eller har du råkat ut för det? Att någon berättar för mig saker och ting som jag till exempel jobbar med. Gud, hela tiden. Ja. Ja. Men det, livet blir inte längre. Jag tycker att man ska styra bort det. Styr inte man vill att man ska gränsa. Och sen avbryt och styr bort. Jag tycker det är viktigt att man ska våga avbryta på ett trevligt sätt. Att nu måste vi komma vidare här. Mm. För att du gör alla andra en tjänst. Folk kommer se dig som hjälten. Mm. Det är som vi gör när klockan tickar ner och det är dags för nästa intervju. Men ni gör det hela tiden. Väldigt snyggt. Sen så har vi tystnadsterroristen.
Det är introverta. En tredjedel av Sveriges befolkning är introverta. En tredjedel är extroverta som monologmonsterna. Mm. Men det här är också extrema introverter. Och de pratar för att säga någonting. Det är liksom inte det här överflödet. Mm. De tänker innan de pratar. Och det låter ju rätt smart att man gör det. Mm. Men det kan också göra att monologmonsterna blir obekväma. Till exempel, jag frågade min man senast i morse. Han är introvert. Gustav, tycker jag ser det här bra? Funkar det för TV4? Och då svarar inte han direkt. Nej. Och vi extroverta tolkar det som negativt. Och sen så säger han, du ser bra ut. Och det är efter ett långt tag. De processar information. Så säg en sak i taget, inte allting på en gång. De lyssnar in, svarar kortfattat på frågor. Som om jag ska inleda en konversation med någon på ett mingel. Då är det oftast ja eller nej. Som om du är tystnadsterroristen. Ja. Svara inte för mycket då. Mm. Så hur var helgen? Ja, men bra, tack. Visst var jag en duktig tystnadsterrorist. Och då kan jag önska, ni som är tystnadsterrorister hemma, ni kan faktiskt tänka på att ställa följdfrågor tillbaka för att inte betraktas som de här inte så trevliga personerna. Men det är ett knep, och man kanske själv tycker att det är svårt. Alltså man tycker att det är svårt, man är inte supersnabb att komma på roliga grejer att säga. Då kan man ju alltid bara ställa frågan tillbaka. Ja, men absolut. Hur var din helg? Ja, precis. Så apa efter monologmonstret. Ja. De ställer sällan frågor tillbaka. Utan det är liksom, hur var helgen? Den var bra. Mm. Ah, hur mår du? Bra. Mm. Okej. Okay. Följdfrågor. Hantering är ju att säga saker som utveckla. Så när du säger den var bra, då säger jag, men berätta, vad var det som var bra då? Allt. Jaha, vad innefattar allt? Att man vågar gräva i orden. Förklara mer kan jag använda. Och sen så är det viktigt att man blir bekväm med tystnaden. Jag hoppar direkt ner till sista punkten, att man tystnadstävlar. Jag menar, om alla introverta är bekväma, då kan ju du också bli det. Och sen så kan man säga meningar som jag skulle vilja höra hur du tänker om det här. Såna saker. Men det ultimata mötet då, är det mellan en tystnadsterrorist och ett monologmonster? Nej, det är det värsta mötet. För det är då monologmonstret går igång och bara, gud vad tyst det är, nu ska jag bara prata ihjäl mig. Ja. Och det är då tystnadsterroristen tänker, jag får inte en syl i världen, så jag håller klaffen. Mm. Så att det blir ganska svettigt för båda två. Så monologmonstret behöver lära sig att vara tyst. Men alltså monolog, du sa så här, det finns en tredjedel extroverta, en tredjedel introverta. Mm. Då får man väl anta att en tredjedel är någonstans mitt emellan. Både och. Absolut. Ja. Och sen så är ju inte, det här är ju extremer av introverta och extroverta. Alla är inte på det här sättet. Nej. Och det är de här vi vill kunna hantera. Stort tack Elaine Eksvärd för den lilla skolan och påminnelsen om att vi alla är olika och vi kan hjälpas åt att hantera varandra. Mm.